Jag heter Filippa. Och jag heter Emily. Och idag ska vi prata om Ulrika Eleonora Stålhammar. Ulrika var känd för att vara en kvinna som klädde ut sig till man och sedan blev militär. Hon var född 1688 i Sverige i Svennerum som en ort i Vaggeryds kommun. Hon hade 5 stycken systrar och 2 stycken bröder. Hennes pappa hette Johan Stålhammar och var en känd militär och hennes mamma hette Anna Britta. Hon tyckte ända sedan hon var lite flicka att hon borde fött som pojke egentligen. Hon har alltid tyckt om manliga sysslor som till exempel att rida och jaga. Och folk som sett henne utöver dessa sysslor tyckte synd om henne eftersom att hon inte var född som man. För då skulle hennes talanger gett världen mer glädje. Hennes högsta dröm var att bli militär. Så år 1713 förklarade hon sig till man och antog namnet Wilhelm Edstedt. Vi tror att familjen inte visste om att Ulrika var utklädd i man under dessa år. Men det är endast våra egna teorier om vi skapat efter att ha läst historier om henne. Under detta namn sökte hon värvning i armén men misslyckades. Istället fick hon göra tjänst som hantlanger och dräng i några hushåll. Efter hon bott i Stockholm ett par år och även en kortare period i Umeå så bestämde hon sig för att åka hemåt igen, mot Skåne alltså. Hon hade goda referenser från hennes tidigare arbete i Stockholm. Så när Ulrika fick tjänsten som hantlanger i Kalmar så mötte hon Maria Lönnman. Hon var piga i Kalmar samtidigt som Ulrika jobbade där. Ulrika och Maria utvecklade en stark kärlek och de blev tillsammans. De hade en stark relation där de beskrev att de ville leva och leva tillsammans med varandra. Vid den här tidpunkten visste fortfarande inte Maria att Ulrika var kvinna egentligen. De brevväxlade en hel del och till slut förledde Ulrika till Maria via brev. Det tog lång tid att få ett svar men till slut fick Ulrika svaret och det var jag. 14 dagar efter frieriet så avslöjade Ulrika att hon var en kvinna. När Maria väl fick veta hennes kön älskade hon henne ännu mer för att hon kände en speciell samlevnad och kärlek mellan dem. Eftersom att det var olagligt att vara tillsammans med personer av samma kön så fick Ulrika och Maria en dom. Ulrika fick 1 månad och Maria fick 8 dagar i fängelse. Efter domen så skildes Maria och Ulrika ifrån varandra. Ulrika flyttade till hennes släkting i Hultsjö där hon även dog år 1733 utan känd orsak. Maria blev hushållerska på Salshult utanför Vetlanda där hon senare dog 19 maj 1761. Hon var 72-80 år gammal och man vet inte exakt hur gammal hon blev då man inte vet exakt när hon föddes. Brev och efterlämnande som visar den starka kärleken mellan Ulrika, Eleonora och Maria. Det finns 3 stycken böcker om Stålhammar. Den första heter Ulrika var Wilhelm och Wilhelm var Ulrika. Den är skriven av Sven Solander och kom ut år 1986. Den andra boken som kom ut var Kvinnliga krigare. Där finns inte bara information om henne utan även andra kvinnor som påverkat historien. Boken kom ut år 2002. Den tredje och sista boken som skrivits om henne heter Ulrika Eleonora och är utgiven 2010, skriven av Charlotta Fors. Och det var allt för oss. Hej då!